Hej på er och välkomna till en osponsrad haul. Och en rätt stor måste jag säga. Jag har shoppat lite på det senaste. Och jag tänkte att ni tycker ju om mina osponsrade hauls och mina hauls i allmänhet. Så då tänkte jag absolut, jag gör en video på det här och visar er vad jag har köpt. Och en del grejer har ni sett liksom på mina sociala medier. Jag har fått väldigt mycket frågor om grejerna. Så ni kommer få svaret på det i den här videon. Vart olika saker är från. Bland annat två väskor, en klänning och lite sådär. Men vi kan börja med det jag köpte då på Daniel Wellington. Jag har ju sedan tidigare en hel del klockor från dem. Jag har samarbetat med dem tidigare år. Och ja, det är mina absoluta favoritklockor. Så att en klocka som jag använde konstant tidigare är den här. Den är då en svart urtavla. Jag tycker det är så snyggt med svarta urtavlor. Och till det så har ju de deras såna här handcuffs eller vad det nu heter. Så när jag använde mycket silver så var det liksom det här jag hade varje dag på mig. Men nu har jag gått över mer till guld. Och då ville jag köpa en ny klocka. Och grejen är att jag tog ju faktiskt fel storlek. Detta är 32 mm. Men jag tog på den nya klockan, jag tror det är 28. Så jag blev så här jättebesviken när den kom. Men jag pallade liksom inte skicka tillbaka den. Och sen så med lite eftertanke så tycker jag typ att det var bra att jag tog den 28. Här är då den 28. Och så går man in här och det är 32. Alltså det är inte jättestor skillnad. Men grejen är ju att jag har ju alltså väldigt små handledar. Så att jag tycker ju inte om stora klockor. Då det inte passar på mig och mina små handledar liksom. Så att jag är faktiskt skitnöjd med att jag tog 28. Och grejen är att det är ju inte stor skillnad egentligen. Men det är i alla fall den här klockan. Och även en ny handcuff då i samma färg. Med Daniel Wellingtons guldklockor. De är ju liksom inte så här gulguldiga, utan de är ju mer liksom rose gold skulle jag säga. Och egentligen så ville jag ha liksom mer gulguld, för det är det jag har liksom på andra smycken. Men jag tycker typ inte att det är något problem att blanda olika nyanser av guld och liksom silver. Jag har ju mitt Thomas Sabo armband och jag tycker att det funkar alltså. Jag bryr mig inte liksom. Så att jag är skitnöjd. Så den här klockan kostar då 1 och 2. Handcuffen kostar 500. De hade någon kampanj när jag beställde detta. Och då fick man ett extra band gratis till, vilket var toppen. Så att då valde jag det här som är svart. Så att det kan ju bli hur snyggt som helst. Och sen också så hittade jag en rabattkod, jag tror att det var Nelly Berntsson. Så då använde jag den också. Och då fick jag 255 kronor rabatt. Alltså hur bra, tack tjejen. Sen så har jag två väskor som jag har fått jättemycket frågor om. Så den första är, den ser ut så här då. Den är mörkgrå, typ mocka imitation eller någonting. Har ett band som har lite nitar på. Man får även med ett långt band. Men jag tycker att det är väldigt snyggt att man bara slänger över den så. Den är väldigt lik de här, vad heter de? Unlimited bags. Jag tror att det är de som är väldigt populära just nu. Jag vet inte, jag har lite svårt för dem. Jag gillar liksom tanken av dem. Men jag gillar inte helt den modellen. Och det här är ju snarlikt dem. Men snyggare tycker jag. Detta är deras modell Celina. Och den köpte jag på noellafashion.dk. Och där kostade den 499 danska kronor. Jag vet inte hur mycket det är i svenska. Det blir ju mer i svenska vad jag vet. Den är verkligen så här vårig och så. Så att jag är jättenöjd över den. Och just det, jag länkar såklart allting i beskrivningen. Sen så är det en annan väska som jag också fått jättemycket frågor om. Och det är då den här. Och det är ju en, alltså den är ju Balenciaga inspirerad. Men som ni vet, jag lägger ju inte pengar på liksom dyra väskor. Så då hittade jag den här också på Noella Fashion. Svinsnygg. Har handtag här. Och sen så har den även ett långt band. Så den här brukar jag ha liksom crossover. Eller så liksom håller jag i den. Som ni har sett på bilder. Alltså den är svinsnygg. Och detta är då deras Mio crossover, tror jag den heter, i small. Den finns i medium också, men jag tog i small. Och då kostade den 349 danska kronor. Vad det nu blir i svenska. Vi kan gå över till något som jag köpte faktiskt i, vad är det? Det är söndag idag. Jag köpte den i fredags. Jag köpte den här på Göteborg Horse Show. En keps. Ser ut så här. Vill jag ha den länge. Oh, jag kan inte uttala grejer som vi alla vet. Men det är Cavalleria Toscana. Så på JFR så köpte jag ett par skinnbyxor. Och jag köpte mig ett par röda. Vad sjutton. Alltså det här är det sjukaste jag har sett. Jag har ju kommit fram till att jag inte riktigt gillar såna där lackbyxor. Jag har aldrig gått ut med dem, utan jag har bara haft dem på bild. För att jag känner mig inte bekväm med det whatsoever. Utan jag gillar ju mer liksom skinnbyxor, matta, ni vet. Egentligen kostade de 499, men
jag hade någon rabattkod och då blev det 399 istället. Så det var ju toppen. Så de ser fall ut så här. Jag tog i storlek XS. Jag kan ta och slänga på med dem. Nej, vänta, varför står det S här? Okej, här har ni byxorna. Alltså, jag tycker de är så feta alltså. Det ska bli skitkul att styla ihop någon outfit med de här. De sticker ju verkligen ut, minst sagt. Men sitter som en smäck. Och sen på Mad Lady så beställde jag ett annat typ av skinnbyxor. Alltså, kolla på detta. Hur feta är de inte? De var typ på rea eller någonting. De kostade typ 320. Så det är väl svinbra. Detta är storlek S. Okej, här har vi dem. Och jag vet inte hur det syns i kameran. Men grejen är att de helröda, alltså ni ser, de är ju väldigt mycket mer klarröda. Men dessa här är lite mer mörkrött. De ser i alla fall ut så här och jag tycker de är så feta alltså. Jag gillar liksom byxor som är något mönster eller liksom är lite utstickande liksom. Och nu ska jag visa ett par byxor som jag också fått mycket frågor om på Instagram. För jag hade dem på en Instagram-bild. Och det är de här zebra byxorna. De är liksom lite pösiga. De här är då från Gina Tricot. Jag köpte dem i storlek 34. De är så snygga alltså. Kom igen. Älskar dem. Jag har storlek 34 så de är ju lite pösiga ändå, men jag tycker det är snyggt med pösiga byxor. Sen har jag beställt lite grejer på H&M. Alltså jag handlar aldrig på H&M längre. Förutom underkläder typ. Jag köpte ett par tights som jag fått jättemycket frågor om. För de har jag haft mycket på Instagram-bilder på de senaste tiden. Och de är ju så här prickiga. Så de köpte jag på H&M och de kostade typ bara 99 kronor eller någonting. Sen köpte jag mig ett par byxor. Ni märker ju, jag älskar byxor. Syns de ens i kameran? Alltså det här heter ju slacks. Ingen aning vad det innebär, men det är ett par byxor. Och sen så här nere har de en liten slit. De här kostade 199, så det är ju världens kap. Jag läste på recensionerna att de var lite små i storleken. Så jag tog storlek 36 på de här. Och det funkar skitbra. Och förresten, till er som kanske undrar längd, jag är 1,62. Här har vi dem. Ser ut så här. Jag tycker de är skitsnygga. Man knäpper här i sidan. Och grejen är att jag hade ju en liten vision till den här outfiten. Och då hittade jag en sweatshirt för 199 kronor på H&M. Som är liksom samma färgtema. Så att ni ser ju hur nice det här blir. Detta är storlek XS i den här. Jag ska sätta på mig den. Ja, alltså den är skitsnygg. Verkligen såhär vårig färgerna. Och sen till de här byxorna. Jag beställde från en hemsida som jag aldrig beställt på tidigare. Och det är från Lovis. Det är något man ser mycket av på Instagram. Så jag la en beställning där. Och ni ska få se vad jag köpte. Jag köpte faktiskt ett armband där. Eller egentligen två, men det ena gick sönder så här första gången jag satte på det. Så det var ju skitkul. Men det här håller fortfarande. Och det är det här. Det är liksom en cuff. Som är guld och så är det liksom stjärnor på. Jag tycker den är jättefin. Och den kostade typ 15... Jag tror det är pund. De har där. Och sen köpte jag en stickad tröja som jag har kollat på så länge där. Alltså den är så somrig och vårig. Alltså titta på detta. Hur fin är den inte? Jag älskar liksom rött och blått. Jag tog en storlek XS och den kostade 36 pund. Här har vi den och såklart blir det extremt märkligt till den här outfiten. Jag tänker mig den till ett par typ boyfriend jeans. En jeanskjol. Något sånt. Sen köpte jag ett par så himla coola byxor. Det är liksom ett par pösiga byxor. Lite flare modell som ni ser. Med massa stjärnor på. Alltså hur coolt är inte detta? Jag älskar det. Detta är storlek XS också. Och de kostar också 36 pund. Visst, det kan se lite pyjamasaktigt ut. Men kom igen. Jag kommer rocka det. Här har vi dem. Alltså kolla. De är så feta. Alltså jag älskar dem. Så snygga. De är ju snäppet långa för mig. Så jag ska be min mamma sy upp dem lite. Och sen så är de faktiskt lite stora i midjan på mig. Så jag ska be henne ta ett titt där också så att säga. För det här går ju inte. Men när det är fixat. Oj, oj, oj vad det kommer bli snyggt. På någon av mina senaste Instagram-bilder så bar jag en klänning. Och den har jag fått så fruktansvärt mycket frågor om. Så den har vi ju här. Det är då liksom en beige, vit, randig. Alltså klänning. T-shirt-klänning. Den här är ju då från Naked. Och den har jag i storlek XS. Jag hade en rabattkod och då blev det i alla fall 254. Men jag tror att den kostar 300. Ja, det låter bekant. Men den ligger som sagt länkad i beskrivningen. Nu har vi faktiskt bara en grej kvar. Chiquel. Älskar Chiquel. Denna gången blev det en klänning som jag köpte från dem. Och den här, alltså när jag såg den, jag typ dog. För att jag älskar ljusblått. Jag tycker att det är så fint. Den kostar 399 och så hade jag en rabattkod.
Så det var ju toppen, så då fick jag en lite billigare. Och det är då den här klänningen. Den ser ut så här och så har den en liten slit där nere. Den är rätt hög liksom i här, vilket jag tycker är jättefint. Och sen så är den lite lägre i ryggen. Tänk liksom den här till bara ett par vita sneakers. Kom igen, jag dör. Typ ett par chunky sneakers. Jag har ett par från Nelly som jag älskar. Det här är en sån klänning som jag tycker blir finast när man inte har en BH under. Och ni ser liksom hur fint det är här uppe. Att det är liksom rakt, jag tycker att det är superfint. Och sen där bak så är det liksom väldigt låg i ryggen. Så den här är jag skitnöjd över. Det man också kan göra är att man sätter liksom ett bälte i midjan. Det kanske jag gör. Ja, vi får se. Jättefin är den i alla fall. Detta var allt jag hade för den här osponsrade halen. Ta gärna och tryck en like om ni uppskattar de här videorna. För då gör jag såklart fler. Och som sagt så ligger allting länkat i beskrivningen. Ja, jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!